Men då tittar han upp med de läskigaste ögon jag har sett i mitt liv och bara stirrar på mig, och så ler han och säger, nu är han här. Och jag säger, okej. Han säger sitt namn till dig nu. Och jag säger, men gud, nu fantiserar, för nu hör jag ett namn. Men så säger han namnet, och det är en så här klädhängare som står så här ute i hallen som bara flyger iväg med alla jackorna och skåpsluckan och bara upp, och disken bara rakt upp i luften som att de har sprängt en bomb typ. Det tog nog 2-3 dagar innan jag var liksom mig själv igen.